En florhockeyturnering möttes. Det är en årlig turnering som anordnas på platser runt om i Sverige. Här för att vara jag och kyrkorna årsturnering i florhockey för öppnare. Det blev en mycket lyckad träff med dans på lördagskvällen på Årskogen och florhockey lördag och söndag. Tävlingsansvarig var Maj Larsson som fick dela ut medaljer till deltagarna. Florhockey, det är alltså ett spel för, de är ju handikappade allihopa som är med, och det är regler som liknar vanlig hockey, lite enklare kan man säga. Många lag finns det? Ja, nu är det fyra lag som brukar mötas varje år i en liten turnering. Det är ju vi från Malmö, sen är det Köping och Österåker och ett Lysekillag. Köping, de har vunnit alla år. Ja, det brukar ju stå mellan Köping och Lysekil i finalen, och vi och Österåker brukar ju spela om tredje, fjärde pris. En match, det är alltså tre perioder, 9 minuter i varje period. Och sen är det också ett byte, man blåser av för byte var tredje minut. Så att man har alltid rullat med schema så att man inte ska kunna toppa ett lag. Man lämnar in listor med spelare och så innan. De andra hockeyspelarna. Ja, då. Jo, det är väldigt många. Ja, det lyser sig in som gör mål här, och de är väldigt glada. Ja, de är det. Vi säger ju inte att det är som lag, utan vi säger att det är nationer också. Att Malung är som en speciell nation. Och sen är det ju också en turnering som flyttar runt bland de här fyra lagen. Och i år så är det Malungs tur. I fjol var vi till exempel till Österrike. Så det var fjärde år och kommer till Malung. Ja, det är det faktiskt. Så det stämmer in med olympialen där. Men de tränar ju lite, de här killarna i alla fall. Hur ofta tränar de? Ja, det är ett pass i veckan som vi har. Så vi kommer samman och spelar lite. Nu är ju Malung sammanslag med Orsa. Vi har spelare därifrån, så det är lite speciellt. Bra, vi hänger upp!